Hej allihopa och välkomna till en ny video! Det är så att jag tänker starta upp en ny Let's Play och jag gör den här videon för att ni ska få rösta på vad ni vill ha för typ av Let's Play. Så jag kommer prata lite om hur jag funderar på att göra och så kommer jag lägga upp såna här kort så att ni kan rösta på ja, vad ni vill ha och vad ni tycker och sånt där. Ni kan också jättegärna skriva saker i kommentarerna. Men ja, först, kolla igenom videon och klicka i vilka alternativ ni vill ha. Men ja, först och främst så tänkte jag kolla vilket Sims ni vill ha. Jag funderar ju på att göra Let's Play i Sims 3 men ni kanske hellre vill ha en Let's Play i Sims 4 så ni får jättegärna klicka i det. Jag kommer även lägga upp vilka expansionspaket som ni får klicka i och vilka expansionspaket ni helst skulle vilja se. Jag vet att det har varit väldigt många som vill se husdjur, alla fall på min kanal, så jag kan tänka mig att det kommer vara väldigt populärt. Och även om husdjur inte är den allra populäraste kategorin så kanske jag kommer så här skaffa i alla fall en hund eller någonting. Men ja, vi får helt enkelt se. Jag har inte planerat så mycket och jag ville verkligen att ni skulle få vara med och bestämma eh, vad ni vill se för någonting. För ja, jag vill ju såklart att mina Let's Play ska vara roliga både för mig att spela och så vill jag ju även att ni ska tycka att de är roliga att se på. Um, och jag vet inte om jag ska köra enligt någon challenge eller om jag bara ska köra helt vanligt och ja, bara spela. Så jag kommer göra ett kort med några förslag på några challengen, challenge. Jag vet inte hur många alternativ man kan lägga in så ni får också jättegärna skriva i kommentarerna ifall ni vill ha någon viss challenge eller om ni bara vill att jag ska spela vanligt. Och det var väl mest det som jag undrade över. Jag kommer förmodligen bara börja spela med en sim för jag, jag vet inte, jag föredrar att typ spela med bara en sim. Sen kommer simmen såklart skaffa Ja, familj eller någonting, ja, Det kommer säkert bli fler simmar i senare skede i alla fall. Eh, men ja, om jag kommer på några fler frågor som jag lägger in så kommer jag lägga in dem under videon så Ja, det skulle vara jätteroligt om ni vill svara på allting och jag hoppas verkligen att ni ser fram emot en ny serie. Eh, jag tänkte också säga det att jag kommer lägga ner Not so Berry Challenge och också årstider eh, just för att Ja men årstider, det var ju så här flera månader sedan jag spelade det och det är ju typ ingen som har frågat efter. Det är, jag tror någon har frågat men det är inte många alls. Eh, så jag tror inte, om jag skulle fortsätta nu, för det första så kommer jag typ inte ihåg vad jag höll på med i den serien och jag tror inte att ni kommer ihåg den heller riktigt. Och det var inte meningen att det skulle bli så här men ja, nu har det tyvärr blivit det. Och Not so Barry Challenge har inte varit så populär på min kanal så därför kommer jag lägga ner den. Jag vet inte om det är för att det är många andra youtubers som har spelat den challengen eller om ni bara tyckte att den var tråkig för jag har tyckt att den var rolig att spela men jag tycker inte det är kul att lägga upp videos som inte det är så många som kollar på utan jag vill ju att ni också ska gilla det jag lägger upp. Så just nu har jag bara kändisliv och 100 baby challenge som är igång på min kanal och så kommer det komma den här nya serien och ja, jag tänker att det ska bli en Sims 3-serie men vi får se vad ni säger, jag hoppas att, ni, att det är många av er som också vill se en Sims 3-serie för det kan vara kul med lite variation med olika Sims-spel och sånt där. Men ja, det var då allting för den här videon, jag hoppas att ni har en bra dag så ses vi snart igen, Hej då!